Altså, det er overraskende. Og det vil man vise at 18-4 er en løsning KR-kodene, som det kunne skanne, og det er bare en slags KR-kodene. Så blir det korvujer til at inn i telefonjobben som hadde kunnet velge om det ikke har vi ungdomsmøte for et eller annet. Vi ikke kanskje skulle færre om det skulle komme ungdomsmøte i Ebenezer, så kunne velge ta første til troarspurningar. Om det tar några spurningar så kunde det spyrja in jag har bett. Och så unko i Ebenezer Instagram. Och så hemmasyna tja Ebenezer. Och så Ebenezer Facebook hemmasyna. Så ta är det hjärtligt jag välkommen till. Och ja, vägna jag vet inte man ska säga tekniska trubbelagar så vill ett spel bara beina vägen. Så och härför Levi har ett spel och så att han har så var det Sinja och så för Arndt Mortensen är här en vittnesbord till Åkon och så för Ester att ha sålsang och så kommer du igen. Ja. Hjärtligt välkommen till och Levi han kommer nu. Jag har kollat det. Vi är live. Har en halse. Seinna løtan om vi skal i gang nu. Och det blev man fortalt att vi skulle ha en tøyinder fra Eik Kristiansen och Roy Johansen. Så kom till bara kom upplugga och fortälja oss om vad det här att säga. Hej. Så här. Ja. Ja. Ska börja? Oh ja, kvar? Oj. Ja, vi fick veta att vi skulle ha något tøyinder och ta börjar vi flåfärseln i färjan. Vi tar hörst om Faroe Airways att tar en flickvärd parkerar över i Skärabygd och i havn och nu är det så jag Ja. Bara för sjukhus och barst. Det är sannolikt. Havbyggningen är inte kommit upp. Tekniska trubbelagar. Jag har gjort andra. Och värskfall är som passar. Så tack har jag kört att det upp. Ja, han som är resten detta för det till Beiner Johansen. Han säger att det är inte gott och han vill göra allt det som han kan för att bryta stövna. Och han får inte värskfall. Så har vi Johan Petersen, han är färdig värskfall och inte och inte det är det långsta. Han färdig hem. Bägge pannekuker. Så han nöjter värskfallet ordentligt gott. Ja. Och så kommer vi till fotbollen. Och i det skårar jag gröner. Och det var nummer 3 som skårar jag. Det var K.U. som spelade mot Ibestreim och K.U. vann. Yes. Ja. Och det var en spännande dyster. Malmören munte rätta, men det gjorde han så inte. Mamma var Högni Johansson.
Han var för upptagen vi tror tjäkon. Förklarar ju ölet. Och han förångade strejko. Och Ari Sevard, han spelade SV. Och han säger till att av ötlen så är det han orkar, men i sista ända så är det Herren som gör största. Och han hever en av flöve som han är kort ut. Precis så gärna, den går sanger. Och man kan höra han i Ebenezer också. Och det tog. Ja. Han har producerat i Ebenezer, aldrig. Och Ari synger ofta. Han säger antalliga hem i Ebenezer. Orda gott. Yeah. Och kött så kommer närskast julen. Ta vi för att äta dunne till en stor diskussion om det är dunne eller gas. Vit kalbak äter vi dunne. Samtidigt? Ja. Ja. Och ja. Samfelagsstevnan. Och Samfelagsstevnan är nu. Woo! Att napp. Här är några donner. Ja, ja. Och så sen, ja. Ja. Om du tjejer på, ja. Ja, det är ju. Ja. Allt. Nej, men sist ända så är det Jesus som rullar. Och till det som vi är kommit ner för det och hoppas till att en goda samfelagsstevnan och för en goda samfelagsstevnan och att oavsett så är det Jesus som är han som allt är om. Ja. Så det var det. Jag tog in Jesper. Johnson. You are holy. You are holy. You are mighty. You are mighty. You are worthy. You are worthy. Worthy of praise. Worthy of praise. I will follow. I will follow. I will listen. I will listen. I will love you I will love you all of my days. all of my days.
Takk vid vår Highland med. My Highland German, my old Aldanvi, my Tolan Oistruje, my älskande fri, my fastan Oitrunne, my lutlan Oinär, my rutnan Oiberstje, my sterskan My final do it my praise me good for tack som allt det my hotel du gör så in jag Jesus Men god hin evige god.
kjærder, bøye til frelsaren kjemmer hei, løye hemmases, fettler mer og i lån, og sorge tar hina via han river att dörren och han åker i hans hus att du i himlen är vid dig. Ja, han äger allt och höjer och det vattnar att vi gode innan vi han river att öron och han uppe med ber. Tui han svas at det i himle er vitter. Ja, han eier vald og høyer, og ta fall mer ui lot, at min god hinna vi god. At min god hinna vi god. Stega vit, hammer heldur fast. Arin sol arant og så kjem solo atna nester. Oi, trygg mein tiges veik, Kristus heldur fast. Frälsning herjar motes veik, han heldur fast. Orsje at veia bor, kjenne kvøya nast, og hjärsta fyllt av sorg. Han heldur fast. Han heldur fast. Han heldur fast. Tui moi minor älskar meg. Han heldur fast. Frøye Guds i frälster Kristus heldur fast. Kimstein søgn han verden ber, han heldur fast. Brøsla bansur fjallar han, hod i kjenta sast. Dorskjetter heg blåera, han heldur fast.
strika mig soldar bra. Han helt och fast. Trästor för det som är sär. Gönji honom rast. På min heimat sörja skall. Borstor palmor i last. Han helt och fast. Han helt och fast. Tog mig min och raskar med. Han helt och fast. Han helt och fast. Han helt och fast. Tog mig min och raskar med. Han helt och Så kommer Arant och Ester att han. Hej dit, jag heter som sagt Arant och är 19 år gammal och jag vill gärna vittna för dig att jag är en frälstarsal. Och jag är vuxen upp i en här tryggvande familj och jag har alltid hört om Jesus och vad han gjort för mig. Och jag minns så väl när jag kom till frälse och jag var 20 år gammal och jag var norra om och appan som var i Klagsvik. Vi är akkurat i Jorun och av Klatschen och så var vi till ett evangeliskt möte här som talaren snackar om domardag och ta sa jag med en stöv att om det här är varit han dagen så hej inte kom vi och är hej vi är efter att göra det. Som så unga människor så sa jag till att jag inte kom vi hvis Jesus kom efter det. Så till kvällen att han har till att ta sett i min kammare här att jag ber Jesus komma in i hjärtat. Och så igen till så hävda så har vi ivast ölja nekv och jag lever heter hållhjärsta livet som alla är snägva till kunna jag pröva. Och jag rakte särskilt ett nypunkt där jag arbetade fotla tog i Power och här så gör det här var arbeta och spela tälte och så sova och det var här så gör det jag läser inte och jag checkar inte möte och jag var när ringon steg ta men så reptalevne till sommar 2021 ta mötte jag här natter och jag fick ändå viljan att jag finna han och fyllde honom. Och så leidde jag efter sånne skriftene. Och jag läser Ulja Nekv och rundt jag finner han. Och det passar som att sen skriva att han som leidar han finner till jag fann Jesus ta. Och ta för ekki väl läsa frälsevissna och visste till att jag var en frälste syndare. Och jag läser mig fram till att nu tar jag frälste så skall döpast. Och innanför när det är så spurte mamma mig om jag vill döpast. Och det är en gång görs för. Och någon gång spurs mig vill döpast. Så jag inte så jag kom en bibelk och jag finns näga chicken viner. Och min vittnesbörd han är inte näga särskilt vid honom. Och det är inte speciellt störst vändpunkt här. Och dramatiskt det hänt eller näga sort. Och det är bara en frialig
vitspår hur jag kom till sikva Jesus och men gå vimmar han säger för mig att det kan sätta gå av vid under vitspår. Det är att du vill sikna och jag allt livet. Och det här vi välja. Jag har väl lätt till Jesus av föräldern, vinon. Och det ena jag skulle göra att det var suttja mina stöv och tack mot honom. Och det är jag väldigt tacksam för att jag har inte möjligen. Och jag har insett här att jag har brått och Guds lov. Och det ständs så väl i Rombraun tror jag alltså kvar är det. Så ständigt är ingen rättvis är. Ikke ein. Skilafolk er ikke til. Og öll fernalei, öll somen. Og det er jo med det snakkar om. Fernalei. Öll somen er spilt. Ingen som godt, ikke så mye som ein. Og jeg har innsett at jeg er en spilte syndare, og jeg har fortjent en dom. Og den domen til vi fortapet seg i helvete. Men til tror jeg Jesus kom, det tror jeg at han kom for oss mennesker. Det er at han som er så god kom og gjør det til oss. Og da stender en ta Rombraun 5:8 at God viser kærlighet så inn til oss. Vi er Kristus døy for oss. Og medan vi enn vår syndere. Og medan vi enn vår vanlige. Medan vi enn har fortjent nægget godt. Ta elsker jeg god oss. Og om du stiger mot sånn det, så elskar han det nu. Og Gud vil ikke nægge skal fortapast. Han vil gjerne møte det her det. Og även jag säger stevnet till ditt sick var god, sick vi har med vi. Det är Jesus som säger det. Och kan se Bibeln om det. Bibeln säger i alla fall att det är rölla få så finna vägen till himmels. Det är inte den stora passion av människan som ändrar himmelen. Och det säger Jesus själv i fjällarbrädelsen, Matteus kapitel 6, här säger han, vers 13, färg in och mitt sånga porsche, till vägen till himmels, det sånga porsche. Och så säger han, du porsche vitt och vägen brejer som för till undergång, och det är många som får ännu det. Och det är vägen till helvete, här är många folk som gängar honom. Och så säger han, vad är och porsche är trångt och vägen är smäller som för till livet, och det är få som finner han. Jag förstår att han får som har funnit vägen till Jesus. Och det är alla snägg vad det kunde inne som inte har mött Jesus. Så kanske att sikva det är en god tid, men det är inte tid mot Jesus som tycker frälsare. Jesus säger, som vi är i samma kapitel, vers 22, många skulle säga vi med hinde, Herre, här vill profetera vid namnet Tuinon, och rich ut ett antar vid namnet Tuinon, och görs många krafter ger vid namnet Tuinon. Så ska han säga, jag ska vittna för timon. Jag har allt som känt tyckon, för jag borste fra mig. Det är rörligt som man säger det. Det är ju inte bara en och kvar som ständer framför Gud. Det är en seriös, religiös person. Han är väl just några krafter ger. Rich ut ett eller antar. Det är inte bara en och kvar. Men grunden till han inte släpper till det är att han inte känt Jesus. Han har inte haft ett samfälla vid Jesus. Det tror jag Jesus säger det. Det är sick var god, sick vi har med vi. Jesus är vägen till himmels. Han säger, vägen sannar sin löve. Och ingen kommer till färgen åt dig med. Det är ett eller annan. Det är sick var ju eisen är god till. Det är sick var eisen är Jesus till. Men det har ju spakt sig för Jesus. Det kända verset Rom, du inte nytt att se det eisen. Hur som man blir frälst i. Så om du vill mun och hjärta Jesus som Herre och trors hjärtan, ta så frälst. Du så hjärtan som Herre. Det är inte versk som vi kan göra här i hjörnet som frälser oss. Du kan skänka och lycka en möte som du vill. Regel lycka en eller andra som du vill. Ge allt snäck heimlig som du vill. Men det är inte att du som frälster, det är einans Jesus. Och det är så simpelt. Och det bästa dömet här på det är den första mären som alla kom till himmels. Det är rånsmären som häck vid Jesus. Det var en ölig mäver. Han är allra helst be mordare.
Men ringer med meg, han allerede ikke givet til fatøyga. Han ikke kunnet gjøre møte. Han ikke lyst i Bibelen så at du tar Torah inn. Han var ringer med meg, men det eneste han gjør det var han gjort av Jesus som herre. Han sier vi har minst til mån til du kommer til paradis. Og Jesus sier han sannelig tid og i det skal det være vi med paradis. Det så simpelt som det. Bare takk mot Jesus så du frelst. Så tar jeg til stendet framfor gode. Hinn det og skal få til en dom. Hva for henne sier vi det? For henne sier godt til gode og trygg for tjenere. Eller for henne sier vi til vik fra meg I har vi alt som kjente. Amen. Ja, nu, jag vet det. God kvalitet. Deilig å være sammen med dere I kveld. Arne for Sintja for Sintja, så får jeg lukke deilig noen tanker. Som livet ganger, så får vi gjøre negativer. Man har oppturer, man har nyturer. Men det går vi dyr til at Herren alltid den samme, og han alltid her. Og han alltid trofester. Og han alltid her, tar man tørver han. Og han siknar oss på sånne mater. Og vi skiljer ikke alltid kvui at alt som det Og det ikke lagt å vite. Det kommer vi aldrig att vita. Men han alltid den samme. Og han ständer alltid här vid öppna nörmon. Och han älskar oss sån att han gav sitt liv. Och jag hade så löj också om att vi var en pastor av falsknum som nälte Jesus av krossen. Så att det var helt vanliga folk som stod här och jublade här Jesus blev nälte av krossen. Och Jesus var här och han sa, eller han visste till att Jesus först för switchan och han sa till att själv om han dör för oss så får vi det switchan och vi får vara en oljen. Men han måste döja hos allt för att onkel var nödt till att ta skuldnar som vi gör kvinnor där så vi kan få evigt liv. Och här hade jag bara det klassiska verset, Johannes 3:16, så det gott. Som säger, ty så älskar Gud höjmen, att han gav sån sin hina ögonbarna. För kvart han och tror att han ska inte förtäpas, men har evigt liv. Och det som syndigt här som Jesus hängen handlar om. Ja, jag vill bara inte att det kan till att följa vid texten. Där kommer några skutjan här. Ja, och den första som jag syns han har gjort det undan det. Det undan det ta god men hans trofast och händer där halda och mig tojen skifta är så klart att god heldur ädlun och så i mig hånd allt och i mig tarvar det djevor han mig och allt och i han trofast.
Jeg minnes ikke søkedla sår. Her god ikke hjelpte når han meg bort. Jeg miste ikke, men løyve vann. Du tante gode og helt mer til han. Alt du mer tarvar til djevor han og alt du han trofast Her min sånger, her mot lær. Hendingar møynar vittna tæt. God vær meg skikfor og framvegis hans miskun endalis alt du mer tarvar til djevor han og alt du han trofast Ja, og den neste sangen som jeg får synge, det en sang som heter What Love Is This? You never change. You are the God you say you are when I'm afraid. You calm and still my beating heart. You stay the same when hope is just a distant thought. You take my pain and you lead me to the cross. What love is this that you gave your life for me and made a way for me to know you, and I confess you're always enough for me. You're all I need. I
is this that you gave your life for me and made a way for me to know you, and I confess you're always enough for me. You're all I need. What love is this that you gave your life for me and made a way for me to know you, and I confess you're always enough for me, always enough for me, always enough for me. Tack för det. Tack för det, Ester och Arant. Och bara lägga minna att bönarrum i en Europa. Ein gava stor och så säger given, ta himlen gav, ta största given. Han min glädje, rättvise och frigjord, min kärlek, han frälser sant av och jag någon allt, må val reina Jesus, allt må löjve honom djeva vi. Ta himmels och kars, vill konjera harst inte, men Kristus är med. Ta nåsten ner, skall inte öppnas, tog allt och trygg, för han det vår kraft, och i verkliga han kommer med till hjälpar, vi synes
ville synja, tøy han mer seg, han med leier trygt, og kvann ein dag, han tjekker vi mer fyrtja, han til seier, han med hever, tøy på lag, hvor vanlig regner Jesus, alt var ræv i her og på han ta så skam, så skal jeg råne, jeg kommer av mål ikke igjen, men Kristus ringer. Ja, den sangen vi synes er Ofrelseren, og det handler om, eller til de som ikke vet hva det er frelsere, de som ganske ivas alt kvalitet. Det er året mest bare ved bjergaveren, bare så fancy måte jeg sier det, og tar vi som tryggvande sier vi de frels, mest bare tar vi de bjerga i undan til domen som kommer etter som løvner, og til domen kjenner vi som helvete. Men vi er frels fra du, og til det er underfullt løy du, og en sangren her er så en boan et mention til tikkun som ikke er frelst, som er ofrelst, om at komme til Jesus og komme til han som det er og tagge mot hon og som vi da synder hever evne i kveld at komme til Jesus og tryggva, tagge mot hon det innebærer smaren til bare vente sitt fokus alt som det er av Jesus, han som døy for til, han som stod av krossen for til fyrtina synder. Det er alt gjerne skreft, og vi vet det. Og han vil frelse oss, bare vi tar imot. Og frelseren. Vad kan du vänta av
så sara efter att känna hans frälst och frid. Nu vill du åsens styrande ström. Kom till en i frälsandes liv. Kom till Jesus, söka dina hjärtan. Kom till anden är Vänt ut Jesus, higg in i hans anlit såkar. Och ett harmsins glädje vill fåna bort. Ui tui naje og dord ui tu sar. Ja, strim søgn opp. Så løtan kommet enda, og hesen dæren av Samfelagsstevnene. Takk for Arant og Ester, og Clement for talene, og tikkum for låsangen, ordentlig godt. Og ja, helt ærlig, jeg synes sangren, jeg omhusker faktisk at slå han opp til det, men jeg visste ikke, men nå hentet jeg lukket at han kom fram. Så jag märkte han så räv alltid att i albumen tja Michael W. Smith som heter The Hymns. Han här är så värsta vi men han så räv går och man hör ju såna monen att ta faktiskt inte en annan sång alltså så allt sånt är går men akkurat sån här allt doan utan eller de flesta doan utan att och han kommer fram ta alltså allt syns av hjärtan och det syns det gott att söka. Men så att lucka tag efter det som Arant kom fram vid att du smälla vännen som vi brukar så där ofta att om du gånger att du smälla vännen eller du breja vännen till att det näck för inne som gänga att du smälla vännen men så är det näck som halta att gänga att du smälla vännen men faktiskt gänga det att du breja och till som Arant nämnde i Matteus 6:1. Många skulle komma till min tante. De skulle säga, Herre, här har vi inte profetera och minns inte åstannat. Men så säger han, vi gick fram här. Jag kände släck. Det är inte där. Det är inte där att bara gänga runt och säga, kristen, men släck leva kristen liv. Du måste leva som Jesus vill ha dig att leva, som Jesus säger. Det är inte där att säga att han där tar ett utkämpt läraren och säger, ja men jag måste ju på möte och jag läser bibeln och jag gör det inte mer snart gör det. Jag har skickat mig näck bättre än han. Men så spyr han det. Men kände du mig? Fyllde du Jesus? Det är det som är viktigast. Och så kommer hit. Det är det som han vill. Och så är det som kommer vidare. Om dig inte att här är vinningar. Till att i Filippe Braunen 8:21 säger
slå det fram med bara. Nu så skulle inte köra så länge här. Släpper bra. Attention. Här. Här. Tog att leva mer Kristus och dejen vinning. Tog dej han vinninger. Eller fer han till här som Mattias förklarar i Anne. Fer han till helvete. Här har du på inna och inte annat. Här du bär för att huxa. Hej är bara kunna leva ett liv på en annan mat. Här är fyllt i Jesus. Ja. För ända upp. Vi vill tacka dig mycket för att för lötna som vi är här på ett år. Jag vill be för att det är onker som ivast här inne. Om det gänka att du smällde eller att du brejar vänner. Att jag skulle finna en lösning och komma till tog och gänka att du smällde vänner. Till att man kan halta till ringt att börja vid, men ta ett hand där och kommer att du ska söka Herren. Ta för sig enkla att du checkar att du smäller vän. Ta för bara huxa, hej är bara gynka att du smäller vän och fyllt Jesus. Gör som han säger. Be för att för einstaklig här inne till skulle vara uppbyggt att lyckas här då. Inte gör inte vi antal, men gör inte vi gå om vi tunn år. Be för resten av ställen och det som kom fram till ska räcka just. Amen. Ja. Så hej är några lösningar. Och vi kommer bara börja vid scheman av ställen vad gör det. Det skulle komma fram, jag vet inte stället komma fram för sommar så är det här är nu. Jag vill fortsätta nu här lärda. Ja. I morgen tar vi da så kafé her i Høttene til fra 1 til 3 til Orle Honalt. Her er halvt bord vi har stilt opp av, så man kan sette seg og Honalt her. Og så klokkan 3 tar vi møte til Øtlatterlig i Høttene. Jeg vet ikke om det er som vi kallar nei, ikke oppi hus. Min møte. Det er så sirkus, sier jeg vet. Og så vil vi møte i Høttene klokkan 8 om kvällen. Og man skal si at det er sikkert det møte her som flest folk møter opp til. Og det er ordentlig godt. Og jeg halte, nei, jeg vet ikke, jeg får ikke låne, men jeg vet ikke om Kåre skal synes mye, men det er for ikke at si noe til. Men, og gjerne møte opp til det. Og så vil vi opp i hus etter morgen klokkan 11:30, som tog som i dag. Og så det viktigaste ötlån. Sondag morgonen klockan 11. Nere i Ebenezer. Till det viktigaste tid. Allt det till något som. Men sondag morgonen klockan 11. Till det ensam möte som Herren bär kommer upp till. Det. Man har inte om allt det alltid till uppfunnet. Men det är det som är viktigt. Jag minnas att han gör det akross någon för jag. Och så där söndagsskola klockan 12. Gärna med upp till det. Ännu bättre. Nej, jag känner bättre, men det vet jag kan vi. Ja, och så uppbyggingen, nu är för länge. Uppbyggingen med det klockan 4, och så blir det en måltid att han här i det. Och det har vi smörspray och sandwich och saft och juice och allt möjligt. Och så blir det möte klockan 6 efter, tack allt, för jag enda städerna. Och så hej är en... Ja, om en elev som vill ha Sarepta nästa vecka, jag hade vi bara video upp Arn i begär från. Yes. Hade vi så en leva som New Tribes Mission ständer för det. Och det är för först för i färjan.
Vi var en bølger som får til en stevne i mars måned til England. Her og jeg var så vidt og det som det faktisk innebär till att stevnen alltså efter att det var alla man hör om trobare som färre ut och jag glömde om att jag säger så jag skulle stammer ja jag säger så jag skulle glömma stammer här och det är simpelthen färre ut och grejer fra eller grejer följer från Bibeln här det är släkt då mal eller näka och det är helt extremt god man hör såna söver om att alltså de bia till ytterligare antar allt möjligt och så kommer en trobare in och bryter allt. Alltså det är simpelt alltså det var faktiskt helt extremt cool. Och vi tar en QR-kod till allt det bestämt. Jag kan nog. QR-koden här, jag vet inte om jag får större kanske. Vet det? Fint att. Men här kan man så melda sig. Och till ordentligt skannen har jag bara så fyller ut och så melda dit och kont. Här är nästa vecka. Jag kan nog. Och om man ska liksom se det i perspektiv till åkken. Det är att New Stars Mission så inte fast för ut och allt det där. Men om man huxar om det är faktiskt akkurat samma till faktiskt det som hände i förrgår. Att det är en över som kom till att det här en släkt stod i Mali eller näka. Antro. Nej, inte jo. Nej, William. Sån är det Antro. Det var fel. Men Antro som kom till nej, William så kom till förrgår och det var faktiskt helt extremt cool så att han kom till förrgår och han var i England han kom till förrgår och han tog släkt som alla och han gick runt i förrgår i 13 år och inte ett människa blev frälst men han blev vi och det som han gjorde det var för men det en som förklarade som säger det möte i Peru så nu med där om alltså William William gick in här bant och så han ödlig chef för det är ju helt extremt cool. Han gick simpelthen ner i Reibyggningarna ner i havn här till i havn vidare där. Han gick simpelthen ut till bort och säger god sikt eller god ja lugga mig ja ja nej tro på Jesus ja tro på Jesus här var det och simpelthen 13 år sedan här blev den första blev döpt ner i boxbot ner i havn ta åren allt blev asfalterat slatt nya sjön så gärna melda dig till att här är en plats och ta upp så det kan till nu säger nog snägt skaft där på och så var det någonting att säga så har vi en ungdomsstevne uppe testa i en annan månad och det är 23 till 16 november så här för alla lösningar och allt möjligt kom upp och jag har långt att säga en lösning om gisting och allt möjligt eller jag hus och allt sånt här så jag har alltid det fram ja lugga mig till det där till lösa ja och så var det ett sätt eller faktiskt två men det är Atlantic Mission kanske det körs som därför ja faktiskt körs som därför men det är faktiskt cool men det är faktiskt att det är en bölker som fer till Danmarkar Randers i Danmark och påskon i 2024 här man kan melda sig och här fer man vid Juvel 2 en båt här man fer till Danmarkar och här man simpelthen lägger ut och här hade avtal vi samkommer i Randers om att ha möte och allt det där och det lät efter följe från 16 till 30 år och faktiskt så är det faktiskt placerat så precis att skolan har ferie då så här är inte omkillning så om man har möjlighet att färra vi flåfär norrne eller Juvel 2 det här är också cool affär vi hon det är också ikoniskt chip det var en äktare men i min kärlek hände vi han hade för gammal alltså bara vanlig Juvel så nu lösningarna där utan att vi tar det är inte uppjuskvällt men det har varit morgon men till det äntligen välkomna att vara här i höllene och få att ni kan dräcka om några rester.
Jag har alltid det borde vara och ja, jag har alltid det. Fint. Jag skulle synge en chat. Nej? Nej, jag synger inte. Nej. Det är inte en av dem när det chat. Nej. Mattias, du kvar då?